Och jag ska rida alla mina trästar. Och jag ska åka till Jenny nu. Så jag ser jättemycket att göra. Typ diska, dammsuga och allt. Titta på idag, då ser smörjan banan. Och sen ska jag säga vad på datorn, se på bloggar. Sen jag kär Adam så jag dör. Alla min bästa kompis, han är med död. Men Adam är mycket sötare. Jag ser om mitt hår, så hej då! Ses imorgon!